Hej och välkomna till Sundhult igen. Idag är det första dagen på det nya året 2021. Och när det blir en ny månad, då brukar vi sammanfatta vad som har hänt med vår solcellsanläggning under månaden innan. Och det tänkte jag vi skulle prata om lite nu. För nu är det ett helt år vi kan titta tillbaka på. Ja, vår solcellsanläggning alltså. Ja, den är på taket där bakom oss. 52 paneler är det som sitter på taket där. Och det kan man läsa om på vår blogg, som jag sa i föregående film där. Att vi skriver en hel del på vår blogg om exempelvis solcellsanläggning. Och där har vi hela den tekniska bakgrunden och så. Och varje månad, när det har gått en månad, så lägger jag ut en solcellsrapport med data över hur produktionen har varit det året. Och det har jag gjort nu också för december. Och nu när december är över så har vi ju kunnat ta och sammanfatta hela året dessutom. Och det är spännande, för jag har lite grafer och tabeller och så för varje månad. Och fyller på hur det ser ut över året och hur det ser ut i jämförelse med året innan. Och då tittar jag här och ser att under våren så hade vi en produktion som var väldigt bra. Över det beräknade för den här platsen. Och det beräknade, då tittar man tillbaka på 20 års soldata för den här positionen då ungefär. Så man extrapolerar fram och beräknar, och då har vi legat över. Men hur känner ni att året har varit överlag? Har det varit en solig sommar, en solig och härlig höst? Ja, kanske inte. Och då är frågan om hur har anläggningen producerat jämfört med det beräknade sett på hela året? Faktum är att vi ligger precis på, det skilde 45 kilowattimmar mot de 12,2 megawattimmar som den här anläggningen ska producera på ett år. Och då mer i början på året och mindre här nu i slutet på året. Har det ju varit regnigt och ruskigt och så jag hoppas på att vattenkraften kan ha gjort sitt. Medan vi i våras då hade mer soligt väder, inte så mycket regn. Och kanske kunde spara lite vattenkraft framgent då genom att producera mer solel. I december så var det inte mycket. Det var knappt ett halvt batteri i vår Tesla. Lite mer än ett halvt batteri som vi lyckades producera. Och så brukar det vara i december. November, december och januari är ganska dåliga produktionsmånader för vår solcellsanläggning. Dels som ni ser bakom oss här, så det har en flack vinkel. Jag tror det är 18 grader det taket är. För att det ska vara lite bättre på vintern så skulle ju den ha varit mer lutad. Liksom 45 graders lutning. För solen går inte upp så högt och man vill ha en rak instrålningsvinkel i solcellspanelen. Sommar spelar inte så stor roll, för då är det ändå så mycket sol. På vintern så är det ju få soltimmar, och det är liksom de här soltimmarna som gör att vi får elproduktionen. Så när vi inte har den här vinkeln, då får vi inte så bra effekt ur panelerna. Annars så ligger vi ganska bra i söderläge här med själva panelerna på så sätt. Och sen så ser ni ju den här skorstenen som är här. Den lägger ju sig som ett tidur över panelerna, den skuggan. Och det påverkar också hur mycket produktion vi får. Men om du vill se månad för månad och titta tillbaka på hur anläggningen har producerat ända sedan maj 2016, så finns data för varje månad hela vägen fram till som idag. Idag är det 2021, alltså 1 januari, och då har vi sista månaden i 2020 december redan utlagd där, så du kan titta på data och titta på, jag kan visa här också, för vi lägger upp en graf på hur det ser ut för varje dag där också i den här på sidan för den månaden som har gått då. Och det är lite roligt, för att just den här månaden så kan man säga att det var 3 dagar som det var lite mer. Det ser ni här då, va? Att det var 3 dagar som det var lite mer. Den dagen som det är allra mest på,
det var julafton. Så julafton gav mest solel. Så det var den julklappen vi fick av Moder Jord under december månad här. Men det var väl allt nu. In och läs på bloggen mer om solcellerna om du vill det. Och tills vi ses nästa gång. Hej hej!